Jaha, hej på er allihopa. Hej. Veckans uppdrag. Vilka är det som har varit med på staketet? Alla. Ganska många. Lite i slutet. Ja. Hur har det gått? Berätta någon. Det är mycket sten i Småland. Det är mycket sten i Småland. Ja, men vi tror eller vi tycker vi har lyckats med det. Ni känner er nöjda? Ja, det gör vi. Korkillet då? Fokuset har ju utan tvekan varit att det ska vara så stabilt som möjligt. Alltså en ko väger ju. Ja. Så att ska de stå där och chilla så vill vi helst inte att det ska rasa. Nu är det så här att det här staketet och det där kokillet är nog bland det bästa jag har sett på farmen. Ja! Snyggt! Bra jobbat. Kunde inte rubba det. Jag tror inte jag förstod att det var ett av de bästa byggena som hade gjorts. När han sa att det var godkänt, det var det enda jag hörde. Sen så zoomade jag ut helt och hållet, så var jag liksom någon helt annanstans. Och så var det då att ni skulle göra rent i ladugården ordentligt. Jag skulle kunna lägga mig där inne på en halmbädd och sova. Jag med. Tack, gutta. Så att den delen är godkänd. Ja, för vart och ett av uppdragen som godkändes så kändes det ju bättre och bättre. Och det var ju väldigt fina ord om vindskyddet. Och växthuset är godkänt. Yes! Ja, min värsta farväg var att jag skulle ha glömt någonting centralt.